Limhamns sjöstad i Malmö. Småbåtshamnen, lagunen. Nakenbadet kan jag inte filma med. Får hålla här en liten stund. Kimbersborg. Här har vi marinpedagogiskt centrum, Naturum, Öresund. Jag vet inte om det är stängt. Kan vara så i coronatider. Men det kan inte vara trevligt ställe att titta på. Man får se hur det ser ut i och under vattnet i Öresund. Vad som lever där, vilka fiskar. Annat djurliv, sjöliv. Nu har vi handikappbadet. Sen har vi hela Rybersborg här. Cykelbana och gångbanan och gamla järnvägsspåret som numera är en motionssträcka. Den är 3 kilometer lång. Så från den ena änden av Rybersborgs cykelbana till den andra är det 3 kilometer. Ganska exakt.
nybyggt utegym. Färdigt till denna sommaren 2021. Det är detta här som kallas tebryggan. Hittar man inte. Såklart. Med kiosk och minigolfbana. Har vi dansbanan. Ja, eller vad de nu kallar dem. De brukar dansa där i alla fall. Här har vi strandfotboll. Aktiviteterna är lite mindre i år. Covid-tiderna ställer till det. Basketbana och beachvolleyboll. Kiosken som alltid är öppen. Eller gatukök, kiosk, glassbar. Jag vet inte om det syns, men... Längst där ute har vi kallbadhuset på Rubersborg. En dansbana till. Också en liten kiosk med lite mat. Här ser man kallbadhuset. Här står de alltid och säljer frukt. Där har vi restaurang. Friskis och Svettis. Folk har hållit till där. Mängder med folk ibland. Har vi hundrastplatsen. Ligger den norra delen utav Rubersborg. Där ser man Turning Torso. Här är vi. Cyklandes. Minnesmärke. På väg 1939-1945. Monument. Sista kiosken. Eller första. Vilket man nu vill kalla det. Så. Har vi förflyttat oss 3 kilometer. Kör vi in åt stan.
kör vi in i Slottsparken. Slottsparken och Kungsparken. Men vi har ihop här inne någonstans i mitten. Ingen riktigt begriper var. Jo, såklart. Jag vill någon, men inte jag. Vi tar en liten runda här sen. Först ska vi till Pildammsparken. Så tar vi Kungsparken och Slottsparken på vägen hem. Och mot Malmös stadsbibliotek. Plötsligt svängde vi höger. Yes. Hästhagens idrottsplats. Kronprinsen. Håller man på att renovera. Så, kör vi mot Pildammsparken. Kör och kör, cyklar. Kom igen nu. Så, då är vi vid Pildammsparken. På Skillevägen. Ja, men vi stannar där borta där vi brukar stanna. Till. Nej. Pildammarna.
Ingen aning. Det växer. Drottning Silvias rosenträdgård. Vi går nära och tittar. Åh, det doftar underbart. Lyckas inte hitta någon insekt. Insekt? Ja. Det kom en liten humledumle. Ja, där är det inte. Thank you.
Välkommen till Pildammsparken. Vi är där. Nej, men jag vill gå och runda där, titta. Vi kommer tillbaka hit igen. Kastall, 1988, Bertil Nilsson. Ja, kom igen. Nu är frågan, ska vi gå runt hela eller? Nej, vi kan gå här på detta håll. Svanarna. Hejsan, var ni där? Ja, jag ska inte ta er. Jag säger inte att de var där. Thank you.
Malmö stadsbibliotek. Tant, välkommen in. Natti. Det här, vilken park är nu detta? Eller Slottsparken eller Kungsparken? Kungsparken. Vi skulle ju ha haft med oss en boxvin. Boxvin? Kommer vi suttit här? Alltid kex och host och druckit vin. Kan vi ta en annan gång? Kompisar. Ja, så. Jag har bara varit. De är smarta, de sover middag.
Jag vill ha vatten. Vatten, vatten, vatten. Exakt. Om vi var till slottspark. Nu är vi i Kungspark. Kungsparken är Malmös äldsta stadspark. Öppnades 1872. Kungsparken anlades på Malmös gamla befästningsvallar 1869-1870. Kommandantstegen. Över till Slottsträdgården. Ja, det är farligt. Ska vi ha något att fylla på? Råkar vi stå i en kön? Nu är vi i Slottsparken igen då. Nej, Kungsparken. Ja. Right, satan. Det var bara för att vi var i Slottsträdgården som jag blev förvirrad. Ja. Det är två kanaler som skiljer och det är den kanalen då som gör. Går man över den så är det Slottsparken. Nu ska vi snart gå över en kanal där borta igen. Ja. Men det är samma kanal. Ja, vi snirar. Snirar. Ren skånska. Så har vi kasinot här. Cosmopol. Sitter syföreningen. Man syr inget. Så då. Parkbron. Lämnar vi Kungsparken. Blev det rätt nu då? Ja, då blir det ju Slottsparken här. Det andra heter Slottsträdgården. Ja, det var bara där borta där kaféet. Ja. Och här var ingen sån bra skylt som berättar. Lisa, 1914, Anders Olsson. Olsson. Vad fan har man ju batteritastat? Bör de spela in direkt? Det var ju intressant. Shit! Ja, ska inte ha något. Jag körde med handen ute, så de trodde jag skulle till höger. Nej.
Vad står där? Öppettider tisdag till fredag. Och sen lördag och söndag. Måndagarna har de stängt. Nubbe 5 centiliter, 60 kronor. Fish and chips 140. Byga, byga, byga. Das Boot. Grant.